som har Fredrik Rundberg och Tom Wågström till sin hjälp. Ja, mycket varmt välkomna till Hovet. AIK gästas av Karlskrona. Justin Crandall direkt som skickar ner pucken, men lås för offside. Ja, gästerna ifrån Blekinge som alltså vann 2-0 mot Almtuna senast. Marcus Pålsson, hela 16 mål under säsongen. De gjorde båda målen då. AIK alltså från en förlängningsförlust mot Leksand. Jens Jakobs, målskytten då för AIK, som vi hade 1-0 men tappade. De har gått på väldigt kort om folk på backsidan. Framförallt Crandall som... Ja, det är avslutet, den här första kedjan som är så betydelsefull för Karlskrona med Marcus Pålsson, Niklas Johansson och Justin Crandall. Där Niklas Johansson är ligans främste assistmakare på 24 passningspoäng. AIK i sin vassa passningsläggare inne på isen nu. Fredrik Weigel finns centralt, här är Holm med pucken. Under den här kedjan där också Jesper Frödén ingår för AIK. Linus Karlsson söker styrning framför mål. Viktor Liljegren som, precis som Marcus Westfelt, spelar den här kedjan. Marcus Westfelt gör sin andra match nu för Karlskrona, har kommit ifrån Brynäs här nyligen, blott 18 år. Weigel med pucken, 21 passningspoäng. AIKs bästa poängplockare totalt sett på 27 poäng. Josef Jonsson. Axel Sundberg. Sundberg försöker ta sig förbi Marklund. Drew Paris, kanadensaren, tar det säkra och lägger ner pucken. Erik Castongay, framspelare till Jakobs mål mot Leksand senast. Filip Windlert gör på det viset för att skapa lite plats kanske för AIK är offensivt. Marklund inte riktigt kommer åt. Så det är Claesson och sen då Filip Broberg som är tillbaka i spel för AIK. 17-åringen som har spelat JVM. Spelade 4 matcher och gjorde en passningspoäng i tröja nummer 70 här för AIK. Han kan alltså spela JVM 2 år till. Och här jobbar han med sig en tidig trippingutvisning. AIK snart in i powerplay. From som lägger ner och så kommer... avblåsningen. Jag har inte mycket att säga om. En klar trippingutvisning. AIK in i powerplay då, tidigt i den här matchen. Tar AIK hand om tekningen direkt och skottet styr. AIK på fjärde plats till powerplay-statistiken. Är det Castongay för styrning framför mål? Backen Alexander Deilert som befann sig där uppe. Max Lindholm. Lindholm pressas ganska hårt. Erik Castongay, vilken yta han har. Tar han skott här. Erik Castongay som håller i och... ja, hittar passning. Deilert skjuter utanför. Ett bra skottläge där för Alexander Deilert. Kanske får mer möjligheter. Får pucken där av Christian Sandberg. Och så passningen över. Tänkt för Deilert, men aktiva Karlskrona-klubbor. Bra arbete från Viktor Gran där bland annat. Alexander Deilert här med en farlighet nyligen. Han är som bekant ett förflutet i Karlskrona.
Andreas Hjelm, Fredrik Weigel. För August Nilsson ut på pucken. För Karlskrona som alltså vunnit båda säsongens tidigare möten med AIK. Ja, fina dragningar. Lite trångt också, svår väg. Niklas Johansson får inte ut pucken. Den hålls kvar av Jesper Fredén. Fredén till Andreas Hjelm. Hjelm. Så Anton Holm då som tar skott via Karlskrona block. Jesper Fredén som får uppgiften att försöka vinna nästa närkamp. Mattias Frum. Bra passning till Weigel. Fredén. André Nordstrand tillbaka i spel. Så spel 5 mot 5. AIK-trycket består. Anton Holm. Andreas Hjelm. Han kan inte göra sig av med Nordstrand som var följsam där för sitt KOK. August Nilsson. Starkt av Simon Fernholm som alltså är tillbaka efter från Varo. Viktigt för AIK nu som alltså nästan är fullt manskap och är fullt manskap sett till forwardsbesättningen. Det är nu Gary Nunn som är inne på isen, gör sin första match på länge. Han har nästan missat hälften av matcherna den här säsongen. Kanadensaren Gary Nunn. Nunn just som lägger ner pucken. Viktor Gran. Ja, Karlskrona hade ganska bra koll i det numerära underläget. Det var en Deilert skottförsök som var den vassaste möjligheten för AIK. Sam Marklund. Det var en Deilert skottförsök som var den vassaste möjligheten för AIK. Sam Marklund. Kedja med Castengay och Jakobs. Här är alltså Jens Jakobs. En skicklig som hittar Hjelm. Erik Castengay som försöker få igenom avslutet. Paulsson. Karlskronas ledande kedja här då, som ska försöka pressa fram lite offensiv. Ja, bara Paulsson som är inne nu på isen för första kedjan. De andra har ännu inte hittat in, för här har vi Axel Sundberg. Paulsson, bra passning. Här är vi skottläge och Paris tar över och skjuter en bit utanför. Kommer skarven, ingen icing. André Nordstrand som jagar efter mot Källgren som ger bort pucken till Nordstrand just. Håller man det enkelt, Nordstrand. André Nordstrand. Bra Karlskrona tendens. Fjärde kedjan då, Johan Schreiber och Hugo Rostedt också. Filip Broberg. 7 passningspoäng under säsongen. Lindholm. Max Lindholm. Arvid Holm som är i bra form. Hade inte så mycket att göra visserligen senast mot Almtuna, men höll alltså nollan. Det naturligtvis bekräftar en stark prestation då och han får göra en viktig räddning för Karlskrona. Bra tekat av Weigel. Fernholm. Viktor Gran. Samma backpar som kanadensaren Nick Peugeot. Just han som står för den lyftningen. Ja, ganska så tätt så här långt. Fernholm. Hamnar man i vissa bryderier. Som Marcus Westfelt. Nya centern i Karlskrona, Fredrik Weigel. Försöker göra sig av med Peugeot.
Linus Karlsson och Fredén i nästa kamp. Fredén som har något starkare ger sig Viktor Liljegren iväg. AIK hade koll på den här situationen. Skott långt utifrån! Och det är 1-0 för AIK. Och det är Jesper Fredén som skjuter långt utifrån. Han kan knappt ha väntat sig att den där pucken skulle hitta in i mål. Men det gjorde den och Jesper Fredén har nu gjort 12 mål den här säsongen. Det var ett enormt skott såklart, men Arvid Holm i Karlskrona-målet vill naturligtvis ha tillbaka det skottet. När Jesper Fredén tar sig precis innanför blålinjen och fri sikt. Och den sitter där uppe i krysset. Och det är en kalasträff naturligtvis från Fredén. Men också då ett skott som Arvid Holm skulle ha tagit. Ja, det var ett ledningsmål det. Pucken in framför mål där Niklas Johansson väntade tålmodigt. Och så Fernholm direkt då i sin återkomst som han då gör passningspoäng direkt till Fredéns mål. Krona som lyfter ner och Källgren som tvingas blockera. Ja, målet igen då. Fernholm till Fredén. Han får pucken där vid rödlinjen och sen några skär fram. Inte särskilt hög hastighet, men ja, ett häftigt mål såklart. Gran. Peugeot. Viktor Gran, ja, lägger fram pucken väldigt smart mot Axel Sundberg. Viktor Gran, Källgren med kontrollerade returen. Ja, det har ju blivit så sett till ganska många år tillbaka nu inom ishockeyn att ett skott så långt utifrån där precis innanför blålinjen med frisikt, det väntar man sig ju alltid att keepern, målvakten ska kunna rädda. Daniel Norbe. Daniel Norbe hade passningspoäng senast. Där är det friläge. Sandberg med passningen. Lindholm som avslutare. Men Daniel Norbe gör ett riktigt bra arbete när han hindrar. Senast är det friläge. Sandberg med passningen. Lindholm som avslutare. Men Daniel Norrby gör ett riktigt bra arbete när han hindrar ett AIK-avslut. En vast uppfattat av AIKs lagkapten Christian Sandberg. Gary Nunn till Lindholm. Sandberg, AIK med en fint passningsspel. Vi är halvvägs in i den första perioden. När det är irriterat i andra. Isen. Filip Broberg. Karlskrona då med Linus Karlsson som försöker checka fast Deilert som hittar Weigel. Ja, Fredén, målskytten som var ämnad för passningen. Fredén som jobbar tillbaka initiativet för AIK. Anton Holm, en tunnel. AIK på spelhumör. August Nilsson försöker få tag på Jesper Fredén. Fernholm. Så in framför mål, Holm! Han tog den på Fredén. Deilert. Och Linus Karlsson för gästerna. Han hade behövt byta där. AIK istället som sköljer över Karlskrona. Weigel med styrningsförsöket framför mål.
Och Liljegren som äntligen då för Karlskronas del kan lägga ner pucken så att gästerna får utrymme för ett välbehövligt byte. Nick Peugeot, poängstarke backen som hamnar i svårigheter och det är skott ifrån Jakob Dahlström. Oskar Nord och Mattias From också som utgör den fjärde kedjan. Karlskrona tvingas skicka pucken till en icing. Det var en lång spelsekvens. Det var ju Sandbergs passning till Lindholm. Men beröm här då till Norbe som kommer tillbaka starkt och kan hindra den målchansen. Ja, nu har det varit några riktigt bra minuter där från AIK. Får energi av det målet såklart. Filip Broberg. Castongay. Alltså ett Karlskrona som vunnit och förlorat varannan match här. Sett till en ganska lång tid tillbaka medan AIK ju haft en väldigt tung form. 5 förluster på de 6 senaste för AIK. De kommit ut väldigt inspirerat. Jens Jakobs som tvingar fram blockeringen. Och då kommer matchens första lite längre spelavbrott. Skotten så här långt 3-3 i den första perioden är på Hovet. Vi passar på att titta till ställningen i de två parallella matcherna. Vita Hästen som ju bröt en lång förlusttrend senast söker andra raka seger nu och har tagit ledningen då mot Södertälje. Så målrik inledning i BG Hockey Center i Oskarshamn där hemmalaget alltså leder 2-1 mot Modo. Säkerligen en liten speciell match där för Modos tränare Björn Hellqvist som ju tränade Oskarshamn förra säsongen på ett framgångsrikt vis. Så är det 3 matcher med starttid 17.30. Här är det Jesper Fredén som givit AIK-ledningen med sitt 12:e mål för säsongen, assisterad av Simon Fernholm. Den första kedjan är för AIK, som den är uppsatt då, Max Lindholm, Christian Sandberg och Daniel Mosito Bagenda. Sandberg och Crandall får en smäll mot ansiktet. Det är en utvisning. En utvisning för hög klubba alltså på Christian Sandberg. Christian Sandberg alltså som åker ut från den här situationen. Ja, det är oturligt såklart när Crandall då får en smäll mot ansiktet. Nummer 21 i AIK, Christian Sandberg utvisas 2 minuter och high-stecking tiden 12.31. Karlskrona in i powerplay. Gjorde mål i den spelformen senast. Vi har haft det lite tyngre annars den senaste tiden men totalt sett fenomenalt powerplay sett över hela säsongen. Karlskronas powerplay som alltså är näst bäst då i Hockeyallsvenskan. 27 gjorda mål i den spelformen. Nick Peugeot som inte tar ingången. Spelar lite svårt. Ja, han blir lite irriterad där. Precis vid båset. Ja, man vill ha det till att det ska vara en avsiktlig offside då att teckningen ska flyttas ner i Karlskrona-zonen.
Så blev det icke. AIK som tar hand om teckningen klockrent. Johan Larsson. Nick Persson. Ja, stressat och okontrollerat. AIK med enkelhet där som kan skälla pucken ganska tidigt. Ja, det är ju direkt svagt ifrån Nick Persson med nonchalanta dribblingsförsöket i egen zon. Nick Persson som har väldigt bra den här säsongen. 7 mål och 10 assist från backposition. Josef Ingman. Strålande säsong från honom. Han kommit ifrån Kallinge-Ronneby till KK. Men det vill sig inte. Det är som så att AIK är ligans starkaste numerära underläge. Nästan upp mot 87% och bara 16 insläppta mål i boxplay över hela säsongen. Max Lindeholm, 13 mål den här säsongen. Han är ju AIKs främste målskytt. Karlskrona spelar omkull, men lite utanför puckcentrum. Josef Ingman. Och det här numerära överläget, det måste vara ett av Karlskronas sämsta den här säsongen. Men ville sig inte alls AIK med enkelhet som kunde freda sitt mål. Ja, Micke Tinac tar hand om teckningen. Se om Karlskrona ska lyckas med bättre i spelet här och i spel 5 mot 5. Så att man gick ner sig lite tempomässigt när man fick nummer ett överläge, André Nordstrand. Simon Fernholm. Alexander Deilert. Och framför mål, där fanns Marcus Westfält. August Nilsson skickar ner pucken. Trycket kvar, Nilsson spelar fram och här kommer ju läget. Men det är en utvisning. Ja, det är en utvisning då på Kalle Micke Tinac i Karlskrona. Man tittar emellan cirklarna när Micke Tinac står för en slashing. Så att om pucken hade gått in där så hade det inte godkänts. En utvisning dessförinnan på Kalle Micke Tinac alltså för slashing. AIK som inte lyckades särskilt bra i det första numerära överläget. Så det blir nu vid detta tillfälle. Anton Holm, näst bästa poängplockare i AIK, 11 mål, 15 assist. Andreas Hjelm. Karlskrona som inte får ut pucken, hade ett ganska bra läge. Holm igen då. Weigel. Och så bra passning! Fredén har ju nästan öppet mål. Men kommer inte till avslut. Jesper Fredén, From är framför mål. Och det var han som slog den briljanta passningen. Weigel till Andreas Hjelm. Holm med en fin räddning. Ja, vilken underbar passning härifrån Mattias From. När han hittar över till Fredén. Men ja, pucken står lite grann på högkant och inte en jättelätt uppgift att hantera den pucken. En fin speluppfattning ifrån dansken Mattias From. Fredén. Och skott från Hjelm och då sviker kompositen. Såg vi nyligen i JVM där för Kanadas del. Det blir förödande när klubban ger vika som i det där tillfället.
Karlskrona klarat av drygt en minut i numerära underläget. Det är Castongay. Men kommer åt pucken då. Marklund hade velat ha den åter. Deilert på blå linje med sitt kraftfulla skott. Ska han få användning för det? Ja, håller i här. Lindholm som söker låga spelet. Castongay och Sandberg. Håll med räddningen och får också tag på pucken. Ja, det var en god idé från AIK efter en tids sökande. Som Sandberg där gör det ganska smart när han snabbt tar sig till en fri yta och kan direkt skjuta. Ja, det var Marklund som stred framför mål. Bra tekat ifrån Westfält. Och så Erik Castongay som spelar vidare. Holm med en bra förflyttning. Jag har haft några möjligheter att spela ut pucken Karlskrona, men den läggs ju rakt i gapet på Castongay. Och därifrån så är det ett kanonläge då för Max Lindholm. Karlskrona snart fulltaligt. Marklund. Larsson hade velat ta pucken. Nu får han den och Holm tecknar för hög klubba som det såg ut. Kommer alltså Kalle Mikitinac in i spel igen. 2,5 minut återstår av den första perioden här på Hovet. Karlskrona söker en kvittering och den studsar så när då för Niklas Johansson. Marcus Paulsson. Ja, Marcus Paulsson lite grann på nytt född här i Hockeyallsvenskan. Suverän den här säsongen med 16 mål och 13 assist. Och så är det en smäll i Karlskrona zonen. Man ser riktigt otäckt ut här för Jens Jakobs. Han såg ut så här i han ser lugnande ut ändå från Jens Jakobs. Han ser lugnande ut ändå från Jens Jakobs. Det är i höger bildkant som vi ser att två spelare kolliderar. Och så därifrån situationen kommer. Han ser ju mest ut som en olyckshändelse. Bra tekat av Karlskrona. Erik Källgren. Anton Holm. Fredrik Weigel. Ja, Fredén är tillsammans med Weigel där och erövrar pucken. Ja, ska det bli något mer mål i den här första perioden? Weigel söker Fredén, men det är en icing. AIK har varit väldigt Emma starkt som vanligt då den här säsongen. Vunnit 13 av 17 hemmamatcher och poäng i 15 av 17 matcher där hemma på Hovet. Karlskrona har vunnit hälften av sina 16 borta matcher.
med mitten placerat i borta tabellen. AIK då ett av seriens starkaste hemmalag. Josef Ingman. August Nilsson, Linus Karlsson. Linus Karlsson igen då, unge forwarden som tar ner pucken på det viset. Ingman och Källgren får bort returen på ett bra sätt. Anton Holm och så kommer Jakob Dahlström, fräsch från byte. Dahlström i fjärde kedjan alltså som lägger ner pucken till Oskar Nord. Gary Nunn nu som är inne på isen. Han är uppsatt som 13:e forward idag. Gary Nunn alltså precis tillbaka efter lång tid skadefrånvaro. Sju backar och 13 forwards för AIK i uppställningen idag. August Nilsson, Marcus Westfält, Viktor Liljegren. Ja, får se om Karlskrona kan stå för ett bra uppspel här och kanske skapa något då i slutfasen av när första perioden. När AIK nu full kontroll på det försöket. Ja, det kommer var en 1-0-ledning för AIK efter 20 spelade minuter på Hovet. Jesper Frödén assisterad av Simon Fernholm då som gjorde 1-0 efter 8-0-4. Ett enormt skott av Frödén men